Man tänker ju på abborrar hela tiden. Nu ska vi sopa hem det här, det är ju hela tanken. Då känns det som att man är oövervinnlig. Ut efter den känslan, varje dag, varje sekund. Jag har bara drömt mardrömmar om PerchFight sen senaste omgången. Vi kommer mäta oss med några av de bästa abborrfiskarna i hela landet. Så. Jag menar, jag är en tävlingsmänniska och man är så jäkla supertaggad. Det här är Oj, det är skit, det är jävla.